att tänka sig att Gud som inte som himlarnas himmel inte ens rymmer ska hålla till i ett sakramentskåp. Det är ganska stor fråga. Men när det är så att Gud är allestädes närvarande, då kan han vara närvarande också i ett litet redskåp. Då kan han vara närvarande i våra hjärtan, hos oss, överallt. Var jag går i skogar, berg och dalar, så finns rösten där. Jag ser att spår var hälsan kraftigt är, en blomma doftar och dags i dig. Den stora inlevelsen i Guds närvaro, det är en nyckelfråga, inte bara för själen och den kristna tron. Det är en nyckelfråga också för vårt förhållande till skapelsen. Det kyrkan kan göra det är att sprida den atmosfär som finns hos Franciscus, som finns i denna sång, se på liljor på marken som Herren säger. Och förstå att universum är ett sakramentskåp, att jorden är ett sakramentskåp, att människan är ett sakramentskåp, att vi är bärare av helighet fastän vi ofta har dörren stängt. När skynket lyfts av representanter för kyrkoråd och församlingsråd, Då kommer ni att få se en krans med rosor. Och kransen med rosor, det består av 18 pärlor. Så som frälsarkransen består av 18 pärlor. Och det hebreiska ordet, det tidigaste ordet för liv, det har talvärdet 18. Det är därför det är 18 pärlor där. Det får inte vara varken mer eller mindre. Det får inte vara skalat. Så kommer vi att se att dess 18 pärlor sitter på en törnekrans. Det är Marias rosor. Och törnekransen har också förbindelse symboliskt med den brinnande busken. För där finns det 7 eldslågor. När Moses kom till den brinnande busken och frågade efter Guds namn, då fick han inte veta Guds namn, för det är för dolt, det är för stort. Ingen känner Gud, det är dolt bakom okunskapens mål. Men relationen, den fick han, och uppgiften fick han, och det räcker mer än uppgift. Jag är den jag är, svarade den brinnande busken. Det vill säga, jag är existensen av verkligheten. Och på skåpet så kommer jag hitta igen 3 jag är. För vi svarar, du är gränslös. Du är nära. Du är ljus. Och jag är din. Men det finns ingen röd färg. För vi är inte gudomliga. Vi är blivande. Vi är på väg mot det heliga. Kalken, den fick jag en gång när jag var domkyrkokaplan i Uppsala. Och där skulle det vara en restaurering och man plockade bort några av de äldsta stockarna i domkyrkan. Så var det en gammal man som fick en stock och han skulle få svarva. Jag tyckte om att svarva. Och så fanns det en gammal muralmålning i domkyrkan som föreställer Sankt Eriks sista mässa. Och där är kalken. Det var det modellen för kalken. Och den här trädet i sina unga dagar kunde ha spetsat med sina barn och lyssnat till klimklockorna när de ringde till första mässan. Så därför kallas den Sankt Eriks kalk, som jag nu sänder vidare till er. Och det passar också för den heliga Birgitta som har det här kodet. Därför att i rad med sin led så är Birgitta
på meddelandet direkt släkting med Sankt Erik. Och det är trevligt att de två träffas. På den särskilda hälsning som finns i smycket, frälsarkransen, så finns det mycket finess. Den är gjord efter nordsamisk stil, därför att jag tyckte att det äldsta folket här i landet också skulle få vara med på pilgrimsfärd här till Vadstena. Och gudspärlan, den är gjord av fjällbjörk, därför att fjällbjörken är närmast himlen. Den har den vidaste utsikten. Och tystnadspärlan är gjord av renhorn, av en same, av en renskötare. En mycket god konstnär. För de vandrar i tystnadens namn. Etc. Ni får läsa sen i broschyren. Alltså ett budskap till oss i nutiden. Ge inte upp. Lev i ett rättfärdigt och hederligt liv. Ge inte heller upp själen och hoppet. Bevara också den kristna tron och traditionen. Allt detta kommer sakramentskåpet att påminna om. Och så ber vi. Heliga treenighet. Du som är universum inte rymmer. Träd i ödmjukhet också in i vårt ringa sakramentskåp. I gestalt av det heliga sakramentet. Var närvarande hos oss nu och alltid och i all evighet. Amen.